Detta är ett försök till bevis av Aria-satsen. Och frågeställningen kan vara: kan man beräkna arean av en triangel om vi vet två sidlängder och den mellanliggande vinkeln mellan dessa sidlängder? Aria-satsen ger oss tydligen svaret. Och satsen säger så här: att arean av en triangel är lika med ba, ena sidan, som vi kallar b, gånger a gånger sinus av vinkeln. För att göra beviset lite enklare nu så kommer jag använda b som bas också i de trianglarna vi tittar på. Slipper vi hålla på och byta ut så. Så att jag kommer titta på såna här typer av trianglar så. Det blir enkelt. Där har vi en sida och en annan sida. Och vi känner till hur stor den är och hur stor den är. Och så vet vi den mellanliggande vinkeln. Och det gäller ju för alla vinklar. Det gäller ju även om vi ska titta här borta och här. Men det viktiga är att den vinkeln vi har är den mellanliggande vinkeln. Vinkeln som ligger emellan de här sidorna. Och om det är så i fallet att vi känner till de här tre, då kan vi beräkna arean av den här triangeln. Och det gör vi med hjälp av den här satsen, aria-satsen. Arean av en triangel är lika med ena sidan gånger den andra sidans längd, så längden av sidorna, gånger sinus av vinkeln emellan och så delat på 2. Och då ska vi utnyttja någonting vi redan vet då, för att visa något vi inte vet, som det brukar vara när vi gör våra bevis här. Så vi flyttar bort dem här. Och så ska vi titta på ett fall här. Här, det finns tre fall av trianglar. Det finns den räta triangeln när höjden är samma som ena sidan. Vi har fall 2, då höjden är utanför triangeln, vi har en sån här triangel. Och så har vi när höjden är innanför triangeln. Det här är alla trianglar då. Så om vi kan visa att aria-satsen stämmer för den och för den och för den, då kan vi visa att den stämmer för alla då. Beviset går nog att göra lite bättre än så här, tror jag. Men jag tror man blir ganska övertygad om att det är så. I vilket fall är det ett bra försök till bevis av aria-satsen. Men som de flesta bevis går att göra bättre. Men vi behöver inte gröta in oss i det nu. Men vi kör igång helt enkelt. Vi börjar med fall 1, det enkla fallet. Och det är ju den räta triangeln. Så vi ritar upp en sån rät här. Då kallar vi den H, och så kallar vi den B, och så kallar vi den A. Nu har vi ju två sidor och en mellanliggande vinkel här. Vi vet ju sedan innan att arean av en triangel, det är lika med basen gånger höjden genom 2. Ja, men det är ju käckt så. Det är ju bra. Men vi vill ju använda den där vinkeln, eller den där sidlängden och den där vinkeln. Så vi tittar på definitionen av sinus. Definition av sinus. Den säger ju att sinus av vinkeln V, det är lika med motstående genom hypotenusan. Så det är H genom A. Och det här är ju ekvivalent med att A gånger sinus V är lika med H. Och nu ska vi byta ut vårt H mot A gånger sinus V. Så då tar vi den där biten och kombinerar med den. Så får vi att arean av en triangel, den är lika med B gånger, och så den där höjden. Men höjden är ju A gånger sinus V. Så där är A gånger sinus V genom 2. Så då har vi visat att aria-satsen stämmer för den räta triangeln. Och det är fall nummer 1 då. Fall nummer 2. Det är ju när höjden är utanför istället. Så då ritar vi en sån. Här och så så. Så kallar vi den för B och den för A och den här för V. Och så konstruerar vi en höjd här. Kallar vi den för H. Vi vet ju sedan tidigare att arean av en triangel är lika med basen gånger höjden genom 2. Men vi vill ju hitta ett samband mellan de här tre för att beskriva arean. Så det gör vi på samma sätt som vi gjorde sist. Vi vet ju att det här är en rätvinklig triangel nu. För att vi har skapat en höjd där. Så då måste sinus av den här vinkeln vara motstående genom hypotenusan. På samma sätt som innan. Definition av sinus kan vi skriva ger. Ger att sinus V är lika med motstående genom hypotenusan. Så den är H genom A. Och det är ekvivalent med att A gånger sinus V är lika med H. Så på samma sätt som tidigare kombinerar vi de här två. Och så istället för höjden här i så steppar vi in A gånger sinus V där i. Så då får vi att arean för vår triangel är lika med B gånger H. B gånger A gånger
sinus V. För den här biten, det är vår höjd. Det säger den. Och så dividerar vi det här med 2. För att det är det arean av en triangel säger. Så då har vi visat att areasatsen även stämmer för sådana här trianglar. Nu ska vi försöka visa det för den andra typen, den tredje typen av triangel. 3. Här. Då ritar vi en sån här rackare. Nu har vi höjden mitt i här. Kallar vi den H. Så kallar vi hela den här biten då. Här borta kallar vi B. Där sidan A och här har vi vinkeln V. Ska vi återigen försöka hitta ett samband mellan de här och arean. Och vi vet ju sedan tidigare att arean av en triangel. Den är lika med basen gånger höjden genom 2. Vi använder återigen definitionen av sinus. För här har vi en rätvinklig triangel nu. Här biten va. Och då vet vi att sinus av vinkeln V. Det är samma sak som motstånd genom hypotenusan. Så den är H genom A. Och det är ekvivalent med att A gånger sinus V lika med H. Kombinationen av de här två är alltså att arean av triangeln är lika med B gånger H. B gånger H. Och H vet vi ju precis som innan att det är A gånger sinus V. Så det är A gånger sinus V genom 2. För den här biten är det vi kallar vår höjd. Och den fick vi ut med hjälp av sinus. Så att nu har vi visat att areasatsen stämmer för alla tre typer av trianglar. Och de här typerna av trianglar är alla trianglar. Och om vi vet att den stämmer för de här tre typerna, då vet vi att den stämmer för alla. För det här är alla trianglar. Så, det var areasatsen.